Som regissör, grundläggande så ska man bara ha en smak, en feeling över vilken typ av film man ska ha. Man ska ha en känsla för hur den här filmen man ska göra ska se ut, vilken rytm den ska ha. Kan du berätta om den här liksom ögonblicket när du liksom fattar som en film, det är någonting som så jag skulle kunna försöka, som fick dig sen att söka dig till liksom inspelningen. Kommer du ihåg något speciellt som gjorde att du hamnade så småningom? Jag såg jag hade en kusin som pluggade, som gillade film och så här, pluggade film. Ja. Men mer på så här, på ett teoretiskt sätt. Okay. Han visade mig en fransk film som jag kom från 60-talet och som jag inte hade sett. Och du har gjort att en fransk regissör som heter Jean-Luc Godard och en film som heter Masculino Feminino. Och det var en jätteflummig film om bara så här, unga kids som var typ 19-20 bast i Paris. Och killar och tjejer. Och så vet, någon blev ihop med någon och de gick ut och drack kaffe och babblade och liksom tjafsade. Och när jag såg den filmen så tyckte jag att, så här, att jag hade också kunnat göra det. Att så här liksom, att, och att jag tyckte att mina polare och mina kompisar och det umgänget jag hade var lika intressant som det jag såg där på filmen. Och jag tyckte så här, om jag kan tycka det är coolt att se om en snubbe i Frankrike så kan jag göra någonting om Skogås eller liksom så här, eller om mina kompisar i stan och göra en film om det, så kan det också vara intressant. Och då tänkte jag att det skulle jag vilja hålla på. Det är som är hela grejen. Du bjuder på drink och mat. Ditt namn, ditt val. Så är det ju vilket du har förrätt nu. Vi får däremot hänga med. Precis. Ja, men då ska inte du följa med. Vi får slusa och hänga med. Det var alltså din första långfilmen, eller hur? Ja, exakt. Hade du gjort några så här korta filmer innan något sånt där? Alltså som var spelfilmer? Ja, alltså det tror jag att på Stockholms filmskola så gjorde jag en kortfilm. Och med den kortfilmen så sökte jag in till Danska filmskolan. Och Danska filmskolan är en specialutbildning som regissör. Och då ägnar man 4 år av att gå på den skolan och regissera. Och det är i Danmark? I Danmark. Så regisserar man kortfilmer hela tiden. Och då gör man kanske en 20-30 kortfilmer. Och blir bättre och bättre på det man gör. Och till slut kikar jag ut. Och så gjorde jag en film som heter Boxaren, som var en stor succé. Som var en sån där, en hård förortshistoria om två bästa polare. Och den gjorde att jag fick lov att göra en film. De tyckte om mig, och det betyder mycket i USA. Att, vet du, att de gillade filmen, de gillade skådespelarprestationer. Och då kände de att de vill vara med. Och det är det medlemmen jag sa från början, att det man som regissör måste kunna, det att regisseras till en skådespelare. So afternoon came time. Any slot open up? One slot, 37 applicants. Every one of them with more field experience than you. How am I supposed to get more experience? I'm staring at four walls all day. This is Weston. We're the last minute reservation. Den första frågan du egentligen fick när du kom in, vad var det? Jag kom in här och så var det någon här inne som frågade sig, du är rik? Och så sa nej, inte mycket. Du ljuger, du är rik. Känner du sig ibland när du gör något mästerverk att du blir så chockad över att du kan? Alltså? Att du blir chockad över vad du gör? Jag har gjort ett mästerverk, kompis. Men jag gör någonting bra. Jag menar, inte bara det, för jag tänkte när du väl kollade på Safe House trailer så märkte att du gungade till den. Ja, exakt. Att verkligen det här är du, förstår du? Ja, exakt. Kan du bli så chockad över att du kan? Alltså, ja, men just det är ju mer så här, att Kanye West är på min film. Det är mer Kanye West som ligger till det. Men det är klart, när man filmar ibland
så ser man att det är något som är bra. Men bara det så här, för det, om du tycker det är kul att filma, då är du bra på det. Vi avrundar med fem snabba. Favoritfilm? Lime. Medan vi faller. Våld eller romantik? Våld. Joel Kinnaman eller Denzel Washington? Ja, Joel är min polare. Men Denzel är en bättre skådespelare. Safe House eller Snabba Cash? Snabba Cash. Förort eller Hollywood? Förort. Okej. Vill du ha en rosa eller vill du ha en... Vi gör så här, du får båda rosa. Ja, exakt. Så slipper de bråka. Exakt. Och så får du en såklart. Det är skitschysst, det är andra gången du är här. Mm. När du gjort din tredje, fjärde Hollywood så är du välkommen igen. Eller ja, när du vill såklart. Ja, precis, exakt. Så du vet vad du har. Du måste jobba i Holmen. Ja, man måste. Ja, tack så mycket alla för att ni kom. Som sagt, tack för att ni har tid.